Hej och välkommen till Hudik People igen, för du har väl varit här förut, annars är du väldigt lik en annan av våra trogna följare. Ja, det är lite svårt att se för det blir lite suddigt när man sitter bakom en brandvägg. Varför jag sitter bakom en brandvägg? Jo, det är för att skydda mig från virus. För en kollega till mig som jag brukar prata med via nätet, han har åkt på dunderförkylning och det vill jag inte ha. Men nu var det inte det vi skulle prata om, utan vi vill väl mest dela med oss av sommaren 2025. Största delen regnar ju bort. Så det har vi klippt bort. För det vill vi inte ha några minnen kvar ifrån. Så vi hackar oss fram med det lilla material som vi filmade när vädret var okej istället. För regnet gjorde oss dyngsura. Och vi är ju faktiskt från glada Hudik. Så här vill vi inte dela med oss av några sura miner inte. Ja, men vi kan väl börja här i Vänersborg. Det var strålande sol och vi letade upp en fin ställplats vid hamnen. Men som ni ser så hittar ju ovädersmolnen oss ganska fort igen. Så vi var bara kapitulera och stanna i husbilen. Men vi hann ut en sväng mellan skurarna. Knappt 2 bilder och sen började det regna igen. Så ni får hålla till godo med dessa innan vi far vidare till Tanumshede. Just i Tanumshede har det hänt något. Det är några ungdomar som gjort något pojksträck. Men vad det är, det får ni se om ni hänger med. Det klottras ju för fullt överallt i vårt samhälle nu för tiden, men det är faktiskt ingen ny företeelse. För till den här platsen vi är på väg till nu så klottrade ungdomarna redan på bronsåldern, närmare bestämt kring 1700 f.Kr. till 500 f.Kr. Och det har knackats in tusentals klotterverk här i Tanum och vi ska bara titta på en bråkdel av de mest karaktäristiska målningarna. Ja, här kunde man sova över förut, men nu hade de satt upp en skylt att man fick inte övernatta här. Och det var väl för att folk inte kan hålla ordning på sitt skräp. De har ju skräpat ner så mycket i sig. Så nu är det förbjudet att sova över här, så vi får gå och titta på hällristningarna och så får vi väl ta och åka vidare sen då. Men vi ska vänta in Anders och Annika här för vi ska mötas här. Det var meningen vi skulle sova här, men vi får titta på hällristningar och sen får vi åka vidare. Nu ska vi gå och titta på berömda hällristningar. Ja. Dåtidens klotter. Ja, klottrarna från stenåldern. Ja, eftersom man inte fick sova över här så lär vi rulla vidare till ett annat ställe där vi kan sova över natten. För sen ska vi vidare till Strömstad. Men först ska vi sova i närheten av det här Tanumshede. Ja, nu har vi kommit till Ljungsby torp. Jättefin ställplats. Här kommer ägaren. Här har vi Anders och Annikas bil. Här har vi våran bil. Alltså det fanns trädgårdsmöbler utsatt redan. Vi behöver inte ta fram stol och bord. Jag har aldrig varit med om. Ja, det var ett jättefint ställe där man kunde gå stigar och titta runt i naturen. Men det var ju så fint på själva platsen så jag tror vi stannar här faktiskt. Alltså det var ju riktigt lyxigt där med ett träaltan och stolarna som stod ute och bord och blommor hade de planterat och allting. Och grannarna har vi här. Det var första gången de var hit faktiskt. Samma som på oss. Ja. Ja. Här har vi vakthunden så vi kommer sova tryggt i natt. Och ja, hunden är ganska snäll med en hon som håller i han. En riktig satköring. Aj, vad fan hände? Jag började se alldeles suddigt. Jag bara ramlade i kull. Ja, då har vi kommit till Grebbestad. Det är väl en stad som de flesta har besökt som har varit på västkusten i alla fall. Väldigt populär turiststad. Sommarklädseln på. Ja, sommar i Sverige 2025. Regn och sol och om varannat. Båtkläs. Nej. Har tjocktröja och hon i bakgrunden hon har ju bara bikini så det är lite kontraster här. Levereras det färska räkor här. Ja, ni ser ju på backen hur blött det är. Det har ju regnat skurar till och från hela tiden så man har ju sprungit och tagit skydd. Och sen får man passa på att springa ut mellan skurarna. Åh, en härlig doft. Vi hamnar på en härlig sommarturné också med Mozart. Det ska vi lyssna på.
Ja, vi lämnar det där. Det där var säkert populärt på 1700-talet när det inte fanns något annat musik att lyssna på. Men nu finns det ju faktiskt Spotify och massa andra tillval, så vi går vidare. Karlssons. Ja. Fanns lite ölsorter här. Jag tog en Pelles för det var nummer 34. Det är mitt turnummer. Men man har inte tur varje gång, så jag skulle nog ha tagit en Karlsson jag också. För den var faktiskt bättre. Bra buffé. Ja, men då cyklar vi tillbaka till ställplatsen som ligger bredvid sportaffären. Sportringen, en jättestor sportbutik där de säljer allt möjligt. Från kläder till idrottsgrejer, skor och allt. Och det var en stor grusplan, ungefär som Ullareds. Och jättebra, billigt var det också. Och det var cykelavstånd, ja man kunde gå också till stan. Det var inte så långt, några kilometer bara. Ja, då har vi kommit fram till en ställplats i Strömstad som heter First Camp. Och den ligger högt upp på ett berg, så vilken utsikt det var alltså. Och vilka solnedgångar på kvällarna. Alltså det här rekommenderar jag verkligen. Det fanns platser från 320 kronor per dygn och uppåt då. Jag tror våran kostar 500 kronor per natt. Och då har man jättefin utsikt. Ska man stå allra längst fram, då får man förboka de platserna. Men alltså, vilket magnifikt ställe. Och naturligtvis hade de allting. De hade dusch, toaletter, kök, ja, rubbet. Alltså det var ett riktigt lyxigt ställe. Ja, här ser vi solnedgången då. Jag har tagit timelapse så det går lite fortare så jag slipper ni titta så jättelänge. Men ni ser ju vad underbar vy vi har. Näckens rosor slår igen vid Fagertärn i skymningen. Vi står som älgarna och ser den röda solen som går ner mot Tivedskogens silhuett. I denna stund känns allting rätt. Ja, skulle du få tråkigt så kan du alltid ta färjan som går här mellan Strömstad och Sandefjord i Norge. Turen tar ungefär 2,5 timme beroende på väderförhållanden såklart då. Nej, kom igen nu så sticker vi ner på stan och kollar hur det ser ut där också. Lyckligare än nu. Jag har aldrig varit lyckligare som du. Klev in i mitt liv med sagolika kliv. Går framåt nu där allt stått still så länge lever kärleken. Länge lever kärleken. Länge lever kärleken och mitt liv med dig. La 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 la. Häromdagen på en löpsedel läste jag att kungen sagt: jag har aldrig varit lyckligare än nu. Och så mänskligt tänkte jag att också de kan få må bra. Och du, kungen, jag mår precis som du. Jag har inte något slopp, det är tvärtom ganska smått. Men vad gör väl det när man kan ta hela världen i famn? Wow, wow, wow. Jag har aldrig varit lyckligare än nu. Jag har aldrig varit lyckligare sen du. Klev in i mitt liv med sagolika kliv. Går framåt nu där allt stått still så länge lever kärleken. Länge lever kärleken. Länge lever kärleken och mitt liv med dig. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la.
varit lite skrap och skrubbmärken, men nu är hon på benen i alla fall igen, så vi har tagit oss ner på stan. Nu har vi lite ont, men vi får plåstra om den när vi kommer hem. Hudiks valt där äventyret börjar. I husbilen rullar vi mot stjärnor, semesterdrömmar. Vi följer dem alla. Husbilar, vägen är vår vän. Vi kör mot solnedgång igen och igen. God mat, vinet i glasen skvallrar. Hudik people, vi är redo att balla. Hudik people, vi kantar med stil. Husbilsresor, äventyr i varje mil. Under stjärnorna vi skrattar och sjunger. Mot glasen, hjärtat fullt av längtan. Husbilen rullar på gröna ängar. Vi utforskar platser. Ett måste om man besöker västkusten, det är ju att man måste äta räkor. Gör man inte det, då är det som att gå på bio och sitta och leka med mobilen och missa filmer man betalt för att se. Men sådana inte vi, så självklart beställde vi in en varsin fin saftig räksmörgås. Även om smörgåsen i sig var väldigt seg, men den var god i alla fall. Egentligen ska man ju dricka vitt vin till räkor, men jag vet inte vad som flög i mig. Jag råkade beställa en öl till räkmackan, ja. Men Anneli var värre, för hon beställde ett glas vatten. Eller, det var så här. Vi hade inte råd med mer. Så vi körde sten, sax, påse om vem som skulle få dricka vatten. Jag förlorade. Men så kom jag på att man brukar ju alltid köra bäst av 3. Men så var det inte, sa Anneli. Så då körde vi sten, sax, påse om hur det var. Och då vann jag. Så vann jag 2 gånger på rad. Och då visade sig att Anneli var den som fick dricka vatten helt plötsligt. Men hon är ingen förlorare för det. Utan hon kunde ju med gott samvete cykla tillbaka till campingen i lugn takt, medan jag fick leda min cykel och springa bredvid. Men även det har sina fördelar, för jäklar vilken kondition jag fick den här dagen. Och gamla, hur det blir upp vi är som en familj. Med floder vid vår sida, vi är fria. Husbilar, västbilar, vägen är vår vän. Vi kör mot solnedgång igen och igen. God mat, vinet i glaset skvallrar. Hudik people, vi är redo att balla. Hudik people. Fy fan, jag som är så höjdrädd. Nej, det här går inte. Jag kan inte sitta. Smaj. Därför att jag spänner mig. Du har ju sug i skorna. Sitt still. Suger som fan skorna. Det finns inte en chans att du åker ner här. Fin utsikt. Gräsmoppa heller. Det är ju badplats. Nej, det vet jag inte. Vägen ner till badstranden. Och så är det fåglar som är här. Och då bajsar de ner och så blir det... Bada nu. Ja, det är så här när vi ska bo så här högt upp. Ja.
Ja, men då är vi på topp igen då. Ja. Ni förstår väl hur det smakar. Ja, det smakar humlepung. Ja, då har vi badat en stund idag då och det var riktigt skönt, men nu ska vi cykla tillbaks till campingen och fortsätta dagen. Den här badplatsen låg ungefär 2 kilometer ifrån campingen där vi var på, så det var bra cykelavstånd i alla fall om man har elcyklar. As the sun slowly crept into the sky, it filled the morning air with warmth and life. Sounds of birds in harmony, and you there right next to me. Oh, no matter where we go, oh, my heart is yours to own. Through all the storms, I'm by your side. Through days of warmth, I'm by your side. Like the stars and the moon in the nighttime sky, I'm by your side. Walking in cold nights with your hand in mine, all wrapped up warm, sitting by the fire. This life is the best, living wild and free, with you there right next to me. Oh, no matter where we go, oh, my heart is yours to own. Through all the storms, I'm by your side. Through days of warmth, I'm by your side. Like the stars and the moon in the nighttime sky, I'm by your side. Through all the storms, I'm by your side. Through days of warmth, I'm by your side. Like the stars and the moon in the nighttime sky, I'm by your side. Här har vi Pärlan. Nej, det är Anders som har alla kapar där.
Nej, nu orkar vi inte med något mer. Nu är pulsen på topp. Vi har hållit på hela dagen och vi har cyklat och haft oss. Och ja, det har varit mycket nu. Men glöm inte att prenumerera så syns vi snart igen. Puss och kram och tack för att ni har tittat.